har satt kameran åt fel håll. Ja, den är bakåt ja. Ja. Ja, det är meningen. Jaha. Ska du över? Ja. Nej, det är ingen fara. Ja. Han vet inte vägen fel hela vägen. Gjorde han det? Ja. Det var för till lätt. Va? Han kommer bara för till lätt och ha bra balans. Och han galopperade hela tiden. Han var jätteduktig. Vad bra! Ja. Tills du stack av på skrittan. Det fattar du ju. Jag har varit dum på fotbollen. Ja. Nu är han helt flåsig. Jag har inte fått ut stugan och plåga bort den. Jag ska bajsa igen. Ursäkta? Vad heter du nu igen? Thomas. Thomas? Mm. Den där filmen när du hade kameran bakåt nu. Ja, Kan du skicka den till Runa som kan skicka den till mig? absolut. Tack så hemskt mycket. Det var lite så jag tänkte. Ja, tack så mycket. Jag gjorde en video där. Ja, Det var blått tränen. typiskt. På den här gamla som känns fin. Vi kanske skulle kunna spänna av i jorden lite till. Tror du det? Ja. Okej, då gör vi det. Kom hit då så gör jag det. Ja. Ja, för jag tror Men det inte var bara för att han trodde att han var smal igen. Vad sa du? Han trodde att han inte var bred. Jaha, Så att han blev lite bred. kom för dig. Du ser kanske att det Nej, jag ser ingenting. Så.